Oj, oj, oj. 1982, mina vänner. Var ni födda då? ...1982, ett väldigt viktigt år i Gyllene Tiders historia. Anders, han blev vald till Sveriges snyggaste kille. I ICA-kuriren. Var det 81? Nej. Shit. 82 ICA-kuriren. Det kanske var 82 också. Ja, han var riktigt läcker bit. Julke, det меня увидела. Det låter som heter Puls, kommer ni ihåg den? Och det fanns en låt på Puls som vi alla är vant vid, vi brukar inte gilla samma låt. Men just på den plattan så fanns det en låt som vi alla gillade väldigt mycket och som vi faktiskt aldrig har spelat live förut, så vi tänkte göra en liten premiär här ikväll. Den är fin liten sång, den heter Vandra i sommaren. Det var en himmel och ett hav, mer än vad jag...